är sista dagen i Chiang Mai. Och blandade känslor. Åker man nu hem? Jo. Jag skulle gärna ta med mig ganska mycket saker från Thailand. Och det känns som att det är massor med saker man ännu borde ha sett, gjort och upplevt här. Men nu får det räcka för denna gång. Jag kan berätta att det är något konstigt i luften här. Jag slipper ta med min förkylning, om det är en förkylning. Jag blev exakt när jag kom hit. Det är grått hela tiden. Jag sticker i ögonen. Och sticker i lungorna. Det har jag gjort det i 4 dagar. Det är något på gång här. Vad kan det vara? Det kan vara att de bränner fält. Och den där röken samlas här nere i stan. Yep. Kanske. I kombination med mycket avgas. Nu så ska vi gå på en matlagningskurs och lära oss laga några thailändska maträtter. Visa vad du har för lista. Vi ska lära oss laga papayasallad som förrätt, pad thai som en stekrätt, grön curry och massaman curry och kokosmjölksoppa. Spännande. Bananblomman. Inne här börjar bananerna växa. Så blir det. De växer uppåt. Nu är vi här på den här matlagningskursen. Lagar vi kokosmjölksoppa. Nu är skolan slut. Och vår tredje och fjärde portion är serverad. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Välkommen till Backpackers FAQ. Kanske den sista på den här resan. Vi har fått av Otso 3 frågor. Och den första lyder så här. Undvek ni pinsamma diskussioner med ryssarna om Ukraina eller hade ni bra diskussioner och fick vidgade vyer? Vi faktiskt undvek diskussion om Ukraina och Ukrainas situationen. För att ryssarna inte tog upp det, ska vi säga så. Jag liksom... Det fanns möjlighet för dem att ta upp det till diskussion, för vi diskuterade med andra personer där på den där farmen, men de deltog inte och tog väl aktivt ett steg åt sidan liksom för, och dessutom de var kanske lite så här malmanparanta i de här ryssarna, så de kanske inte de kanske inte bryr sig så mycket, eller de vill inte associeras med sitt hemland på det viset, tror jag. Så nej. Fråga 2. Tänkte ni åka hem i något skede eller stanna kvar där i Edens trädgård? No, vi tänkte faktiskt åka hem imorgon. Så, ja, vi tänkte åka hem. Tyvärr. Gärna stanna. Fråga 3.
Var Putriks lokala barberare lika bra som Memari? Och nu är det så här att jag tycker inte om Memari. Hoppas inte att se det här. Du borde kanske berätta vad det är för dem som inte förstår vad det är. Ja. Det är barberare jobb som jag har varit åt så också. Den här barberaren här var väldigt smidig. Och hade en helt annan teknik än vad jag är van med. Aldrig någon som börjar med öronen. Att de klipper liksom runt öronen och gör den detaljen klar först. Och sen först fart i håret. Alltid andra vägen att de har börjat klippa av längden på håret och sen till slut har de lagat liksom runt öronen. Och så. Det var helt intressant. Hon hade fina bilder på väggen att hon hade klippt en massa berömda människors hår. Till exempel en kvinnas hår för att det stod upp så här. Det var riktigt som en melon, det där håret. Så ja. Det var bättre. Och billigare.